Oh, par seum, besta, ante illa. Oi, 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 oi. Oi. Wat fa... Men, wat... Hij hoort net! Hallo! Haha, let lullen. Men, den jäveln. Oh. Hallå, det blir 12:50. Flytta dig innan jag fistfuckar dig din jävel! Skynda dig, flytta dig, köp! Ja, men... Ja. Fistfuck! Jag ska ge dig fistfuck din jävel! Jävla hora, du ska dö! Ja. Hoppas hon håller käften sen bara. Jävla fitta är bara det. Fan, jag ska döda den. Fan, jävla tung var den också. Fan. Ja, men... Kör du jävla... Hej, hej. Fan. Oh. Hej då. Hej då. Chips och chips, chips. Hallå, Stiffe. Köpa ut. Vad menar du med köpa ut? Ska du ha skinka eller? Kanske... Alltså, jag vet inte riktigt. Jag har inga vänner, vet du, så ingen vill ta på mig på söndagkvällar. Jag hotar mitt liv. Kan jag få lite skinka? Ja, jag förstår din situation, Stiffe, men allting handlar inte bara om dig. Titta på Sputnik. Du förstår mig inte alls. Du! Oh, jag kom! Jag kom på en räkmatta förra söndagen, faktiskt. Antingen, det var den jag tog på, fan! Nej, din höna. Så lät en höna en gång. Stiffe! Vadå? Småbarnen var för sagt, ditt jävla CP. Jag tog inte så hårt, ju. Inte? Nej! Funkar TV:n? Nej, jag bor inte här. Nej. Snöppen då!